Jag förstör allt jag tar. Hon ska hålla sig långt borta från mig. För oss så är inte Lejon ett bolag. Det är mer som en andra familj. Lejon är inte min andra familj. Lejon är min enda familj. Vi vet inte var Filip är någonstans. Vi misstänker att han är kidnappad. Filip Charlie är ett sadistiskt as. Jag kan inte ha en jurist som utreder våra egna klienter. När jag gick in i affärsvärlden upptäckte jag snabbt att hållhakar är vägen uppåt. Teddy.